Pelle Johansson, vad är det här för gäng? Det här är Pilaföljet och Örehus, två medeltidsföreningar som vi samarbetade med tidigast i, eller senast i somras. Då hade vi ett projekt som vi kallade för Tornfolket, som går ut på att vi jobbar ihop med historieföreningar som gestaltar historia på plats. Och i det här fallet så är det ju glasklart att två medeltidsföreningar är i kärnan. Och det var en så pass kvalitativ framgång att vi vill göra om det, och då sa vi att vi siktar på julskyltningen 2016 som en avslutning på ett framgångsrikt år på kärnan. Vi har haft strax över 30 000 besökare och vi vill avsluta snyggt. Så att på söndag så intar Tornfolket på nytt kärnan och slår upp ett litet läger utanför och erbjuder både mat och ponnyridning. Och här inne i tornet så får vi möjlighet att lyssna på sagor. Vi får lite folkbildning, lite berättelser om dansk medeltid. Och tornet i övrigt är öppet som vanligt, så man kan se både utställning och utsikt. Mm. Vem är det vi har här nu då? Här har vi Pilaföljet. Och Pilaföljet är en relativt nybildad förening, 1,5 år ungefär, som har intresse för medeltida historia och kultur och bågskytte. Och vi brukar framträda på Varbergs fästning, Hovdala, här på kärnan. Och är allmänt resglada när vi väntade någonstans och förväntat uppträda med bågskytte. Och här på söndag, på julskyltningssöndagen, så är vi i tornet här. Och vi är nedanför tornet och vi har ett litet läger nedanför tornet. Och där säljs mat i handform med kött i bröd, och det är även ponnyridning vid sidan om här. Så här är aktiviteter som lämpar sig för den här fina omgivningen. Pilaföljet kommer att vara här med ungefär 10-12 representanter, och vi ser fram emot att se er alla här när vi gör vad vi kan för att återskapa den medeltida miljön och stämningen kring jul. Ni får även lära er hur man hade en medeltida jul med mat och annat sådant. Välkomna! Det låter väldigt spännande. Här har vi ett annat följe. Ja, här har vi Örehus medeltidsförening som finns här i stan. Vi har funnits i 10 år ungefär. Och vi är precis som Pilaföljet intresserade av bågskytte, hantverk. Och vi åker också omkring på marknader. Och vi är även med i en förening som finns i hela världen som heter Sällskapet för kreativ anakronism. Så vi anordnar evenemang för andra medeltidsföreningar. Och sen nu på söndag så kommer det att vara aktiviteter här i tornet. Bland annat sagoberättande och lite hantverk kanske. Och utanför så ska vi sälja lammull, heter det. Det är en varm äppeldryck som är kryddad med kanel och muskot och lite sådär. Som alltså är en nutida variant av en gammal dryck som också kallas lammull. Med anor från 1300-talet. Så att det är lite att värma sig med i vinterkylan. Välkomna! Ja, det kan ju behövas kanske om det blir kallt. Kläderna ni har på er, är det ingenting man köper på postorder direkt, va, eller? Det kan vara ganska svårt att hitta på postorder. Vi syr ju det mesta själv. Så att det ska passa oss och vilken tid vi vill återskapa, vilken plats vi vill återskapa. Vi är lite blandade här. Ja, och gäller det även utrustningen? Du står här med en pilbåge och pilar. Ja, absolut. Denna bågen kommer från Tyskland och du kan ju även göra din egen pilbåge nu. Det är inte jätteenkelt, men med några försök så kan det säkert gå vägen. Ja, och det blir bågskytte här på söndag? Det tror vi inte, nej. Det är lite med säkerheten som funsar det, tyvärr. Ja, såklart. Och ni har förstärkning på plats idag? Absolut. Framtiden är tryggad för riddarfolket? Ja, än så länge är det vår yngsta medlem. I både Örehus och i Pilaföljet. Ja, kul.